men vi har en Wordpress-sajt och den här sajten vill jag nu ska bli en multisajt. Jag har en lång kö med klienter utanför dörren till min webbyrå och alla vill de ha en sajt. Det är alldeles för bökigt att installera Wordpress för alla personer i kön så jag tycker att alternativet Skapa Multisite verkar vara helt rätt idag. Så vad behöver jag göra för att förändra en vanlig WordPress-installation till att bli en Wordpress Multisite? Steg nummer och Jag letar upp filen wp-config.php. Det är den filen som ligger i rotmappen innehållande exempelvis använderan och lösenord till sajten som jag för tillfället kör. Sajten som jag för tillfället kör blir helt enkelt huvudsajten till den här. Den här sajten som jag använder mig av som hittills är min enda Wordpress-sajt. Det är den som kommer att bli huvudsajten för mitt multisajt-nätverk. Nog om det. Vad gör jag då? Jo, jag tar mig till filen wp-config.php. I den filen så står det någonstans på rad 80-85 någonstans står det That's all stop editing happy blogging. Ovanför den raden kan jag lägga till direktiv. Inte under den raden. Jag måste lägga till det ovanför den raden och för att använda mig av multisite så skriver jag till raden define WP allow multisite, true. Den raden lägger jag till i min WP Config Pub POP och sedan surfar jag tillbaka till min sida in till dashboarden. I min dashboard under tools i menyn finns det nu ett nytt menyalternativ. Det nya menyalternativet lyder Network setup. Före jag gjorde den här raden så fanns inte den där Network Setup i och med att då var det en singel site som jag använde mig av. Nu har jag slagit på att jag vill använda mig av Multisite, Define och WP eh, Allow Multisite har jag lagt till i WP config Så nu vet Wordpress att jag har för avsikt att köra en Multisite här. I dashboarden går jag in under Tools och klickar på Network Setup för att starta igång det hela. <hör> Första meddelandet jag får upp är att avaktivera alla plugins. Om jag ska starta igång en Wordpress-sajt så vill jag deaktivera alla plugins till att börja med. De flesta pluginsen är snälla och rara och ställer inte till med något. Men det finns definitivt plugins som kan ställa till med saker och ting. För att det inte ska hända när jag använder mig av WordPress Multisite så börjar jag alltid med att inaktivera alla plugins. Inte de flesta. Alla plugins ska inaktiveras. Sådär! Så nu har vi inaktiverat alla plugins så vi tar väl och tar oss till nästa steg. Nästa steg är att vi ska konfigurera upp Wordpress Multisite. Jag får en fråga. Vill jag använda mig av Subdirectories eller vill jag använda mig av domänmappning? Ja, I det här fallet så får jag inte lov att eh, använda mig av eh, Subdirectory av den enkla anledningen att eh, jag gjorde det här på localhost. Jag har en localhost, det var en virtuell maskin som jag gjorde det här på och då är ju adressen Wordpress eller då är ju adressen till sajten just en localhost adress så då får jag inte göra en subdirectory install. Så det enda jag kan välja på är att göra en domäninstall i alla fall. Vad ska namnet på mitt eh, nya multisite nätverk vara? Jo, jag väljer namnet Multisite site och eh, en e-postadress till vem som är administratör för det här nätverket. Jag fyller i det där och trycker på install knappen. Som vi har nämnt så måste jag använda subdomäner om jag vill konvertera en sajt som är mer än 30 dagar. Och anledningen till det är att låt oss säga att jag har gjort en post eller en page som heter exempelvis blogg. Om jag då vill kunna använda ordet snedstreck blogg för att placera en multisajt med namnet blogg så kan ju omöjligen WordPress veta om jag skriver snedstreck blogg menar jag då sajten med namnet blogg eller menar jag möjligtvis sidan med namnet blogg? Ja, för att undvika sådana konstigheter så får vi en varning 30 dagar efter vi har installerat ja, om vi vill konvertera våran sajt till en multisajt. I normalfallet blir det här inga konstiga problem faktiskt. Så när vi har då tryckt på installknappen så finns det några saker som behöver göras för att kunna konvertera våran sajt till ett multisajt nätverk. Det finns en del saker som behöver skrivas till i filerna wp config och i filen htaccess som har att göra med adress och domän rewrites av min sida. Så det jag gör är att jag kopierar texten som finns här. Den ruta nummer ett. De raderna ska in i min wp-config.php eh, och det som finns i ruta nummer två ska jag kopiera in i htaccess filen Vi tar och gör det där. Texten raderna som jag fick ut tar jag och kopierar och pastar in under VPLA och Multisite i min wp config Spara den där filen. Nästa steg tar det som skrevs ut i, i den andra rutan och kopierar den texten och klistrar in den i htaccess filen <skratt> <skratt> och filen kan vara dold så i min filbläddrare så kan det vara en bra idé att under menyn under filemenyn eller visa menyn eller något liknande beroende på vilken editor eller vilken program man använder för att hantera filer såklart. Att slå på visa dolda filer där gör att jag kan se den här punkt filen Alla filer som börjar med punkt är ju normalt sett som ni vet dolda. Så för att slå på visningen av dolda filer så kan jag behöva trycka på den här knappen där uppe. Jag öppnar i alla fall htxs-filen, tar bort allt som finns i den och pastar in det som rutan 2 föreslog för mig. Finns det något i den som start så att säga så tar vi bort det till att börja med. Och jag har nu fått en del nya eh, adressöversättningsregler här. Jag sparar den där filen och studsar tillbaka till dashboarden. Kör en Reload och jajamensan. Jag har fått en ny meny. Den nya menyn är My Sites och under My Sites så kan jag konfigurera upp nya sajter i mitt multisite nätverk Jag kan dessutom hovra över den nya knappen My Sites och eh, som vi ser här så har jag nu fått ett nytt menyalternativ. Förut så stod det Multisite och så stod det en kommentar och så stod det plus new och så vidare. Till vänster om allt det där har jag nu fått en ny alternativ som är My Sites. Om jag nu skapar mig 38 stycken nya sajter i mitt nätverk så kommer det här att bli en lång lista där jag som superadmin kan gå in och administrera varje specifik sajt i mitt sajtnätverk. Jag är superadmin på den här sidan och den här sidan är min huvudsajt. Om jag går in under Network Admin exempelvis och klickar på dashboarden så kommer jag till dashboarden för huvudsajten. Om jag går in under Multisajt som är min vanliga sajt så att säga så kan du då gå in och titta på dashboarden i just den där. Så på det sättet gör vi för att konvertera en vanlig Wordpress installation till att bli en Wordpress Multisajt och eh, att eh, att göra det, att konvertera en vanlig WordPress-installation till en Wordpress Multisite, det är inte krångligare än så faktiskt. Så det är inget inga extra programvaror man behöver ladda ner eller något liknande. Hela, hela konceptet med Wordpress Multisite ligger som en del av installationen. Wordpress som man enkelt laddar ner från wordpress.org. Jag kan om jag vill skapa mig som jag sagt hundra stycken multisajter i mitt nätverk och eh, som administratör över det här som superadmin över det här multisite nätverket så har jag nu för tiden en wordpress installation som jag behöver hålla uppdaterad för att allting ska flyta bra i framtiden. Kors vad bra!